landar du på de där jävlarna. Igen. Det är fel. Jag ser lilla gubben på skärmen, Jon. Ja, det syns faktiskt. Kom igen, Johan. Ta den nu, jag filmar. Kan pressen. Game over. Jag börjar få kramp i benen också. Ja, så nu måste du ta hela banan. Ja, snabbt som fan. Men fan, kommer man förbi det där... Ja, det är inte så långt kvar på den här banan egentligen. Alltså om... Nej då, det är ju nästan klarat det. Passa äpplena nu. Och så in på kanten. Ja.